Maria Ros Jernberg, generalsekreterare på FRI. Vad har du att säga om de skattedebatter som pågår just nu kopplade till ideella organisationer? Oj, det är mycket som jag skulle kunna säga om det här. Någonstans är det så att det är många olika skattefrågor som påverkar oss just nu. Dels så har vi ju den frågan som regeringen vill ta bort, och det handlar om skattereduktion för gåvor, där vi någonstans riskerar faktiskt förlora 250 miljoner kronor om året till civilsamhället. Sen har vi ju haft en vår där vi har pratat om moms på ideell second hand, och där man nu hittar en lösning där man gör en mindre ändring i inkomstskattelagen. Men vad händer egentligen på lång sikt? Vi har andra frågor som gör att samarbeten mellan civilsamhällesorganisationer och företag, till exempel när det gäller sponsring och så vidare, där det uppstår ganska mycket gråzoner därför att skattesituationen är oklar. Och sen så har vi alldeles nyss nu här i Almedalen pratat om spel och lotterier och ett införande av ett spellicenssystem, och det kommer att få sannolikt skattekonsekvenser för ideella organisationer. Och det jag kan känna blir problematiskt, det är att när vi pratar om de här frågorna så blir alla de här sakerna som jag har nämnt som olika silos. Och vad vi skulle behöva, det är att lyfta perspektivet och titta lite på utifrån ett större långsiktigt perspektiv hur vi kan liksom få ordning på skattefrågan. Därför att då tror jag att vi kanske inte skulle ha så stora problem i de här enskilda frågorna. Så om vi tillsammans kunde få den dialogen, tror jag att vi skulle kunna komma mycket, mycket närmare en bra framtid när det gäller skattesituationen för ideella organisationer. Tack så mycket för den sammanfattningen. Tack.